Nästa. Vi har a där. Vi har 9x subtraherat med 2 är lika med 4x är därmed 13. Då har vi 4x som är minst, så subtraherar vi båda led med 4x. Och sen gör jag här nu, därför är det andra gången eller tredje gången som jag löser. Eller fjärde gången kanske till och med. Jag ska få bort negativ 2 där genom att addera 2 båda led. Så har jag den här är 0, den där är 0. Okej, så 9x är lika med. Nej, det var fel. Det var inte 9. Vad blir det? 5x är lika med 15. Så x måste vara, om vi dividerar båda led med 5, så x måste vara 3. Prova någon annan penna där. B. Så har vi 20, addera med 7x är lika med 4 subtraherat med x. Okej, som vi ser nu är att vi samlar alla x och de som är utan x igen. Så har vi addera med x där, därför att det är minst, addera med x. Och sen har vi negativ 20 där, därför vi vill göra den till 0. Därför den har ingen x, så har vi 0 där, har vi 0 där. Så har vi bara 8x är lika med negativ 16. Dividerar vi båda led med 8, så x är lika med negativ